God dag, hej. Jag heter Jörgen Lind och jag är författare, kan man nog säga att jag är, och översättare. Jag skriver, första hand så skriver jag nog någonting som människor skulle karakterisera som poesi. Jag väljer att kalla det för litteratur. Och så vill ni ha ett skrivartips? Ja, då, det bästa skrivartipset som jag vet, det är att faktiskt, som kanske också är det mest självklara av alla, läsa. Läsa alla typer av böcker i alla möjliga genrer. För att därigenom också lära sig vad man ska undvika när man skriver, kanske i första hand. Och kanske också för att inse vad som faktiskt redan är gjort. Och jag vet inte om jag har något bättre tips än så. Jag tror att det är det bästa faktiskt som jag kan ge. Läs, läs, läs.